right, tjena tjena. Nu ni får se lite hur det varit lite innan. Även käkat PVO-målet. Så nu har vi den här klar från frysen. Han letar ett bra tag. Då är den kall och god. Big Rock Man ville ha någonting, så nu är jag tillbaka i Atron. Home sweet home. Så funkar koden Gunande igen. 10%. Kom ihåg det. Så bara full gas som vanligt. Destroyar lite pecs. De kan aldrig bli för stora. Och även triceps och side delts. Ja. Så det är the plan. Så med det sagt, sitter och kollar lite Hangover Part 3. Men vad det är, men jag är en sån person, jag kan börja kolla en film och sen kan jag typ kolla lite då, lite då, lite då tills filmen är slut, som att det vore en serie. Alla olika där, yes, men så funkar för mig. Right, så detta passet består mest av maskiner som ni kommer märka, men en sak ska gudarna veta. Man kan köra maskiner, fria vikter, whatever. Så länge du blir större så funkar det. Så föredrar jag hellre en maskin som tar det, det ska ta en fri övning som känns lite sis och där. Det är en specialare där skulle jag säga. Kolla, kolla. Den första. Den tar med en kort position. Alltså i slutet. Därför ska du ha den tidigt. För att det är svårt att kunna lossa ut en rep senare i passet basically. Bara det är bara så. Okej? Så du har klagat. Det här är lite mer mid-range. När du väl har kommit igenom typ 60-70 eller 60-80% av rangen där. Då blir det lätt att locka ut. Så det är bättre än sådana efteråt. För då är det störst chans att du kan köra fortfarande rätt tungt. Ålla en hög standard. Alla sätten där. Och helvete, jag fick svett i ögat. Då är det dags för lateral raises maskin. Och jag gillar att ha något sånt här, för man håller ju ingenting i den här. För jag vill ha armbågarna rakt ut så. Så då kan man bara ta två handtag, så känns det som att man drar i någonting. Eller ni fattar liksom. Så det blir som en legit lateral raise. Utan att greppet, liksom viktigt grepp, är balanserat på den här liksom. Så att det där blir som fan. Jag skulle säga att få saker är så viktigt som att ha stora armar. Jag menar, hur kan man inte vilja ha halvmeter? Nej, men som sagt, nu ska vi köra triceps. Så att det låter som att man läspar också. Triceps. Så, belasta kort. Den här är perfect. Och sen är den över huvudet. Belasta den lång. Så jag kör med ett par sådana här. Det är så jävla avgörande alltså. Locked up vet nog lite feeling av det här.
En annan har ju bara det här att gå på liksom. Jag är halvmetern. Nej fy fan, nej men jag är halvmetern utan pump, så nu är det 55 med pump då. Kör vi två set till här. Sen kör vi overhead. Ja, det är nice med pump alltså. Sätt på varje sida till då. Sen så är vi fan färdiga. Så blir det lite pumpcheck. Som det brukar vara. Ska vi se. Det var passet det. Lite pumpcheck. What the fuck, vilket jävla ljud. Too big. Too big for you. For you, eller vad säger du Lulle? Sorry om jag stör. Ja, 100%. W. Ja, yeah, men det blir nog skitbra det här. Vi säger så syns vi nästa gång. Alright, så nu är jag efter gymmet W-pump idag. Så det finns en sak som gäller allt efter gymmet, och det är knäcka en Pepsi. Men det gör man inte vad som helst, utan följ med här nu så ska vi ut och knäcka den. Och vid det här laget så finns det ju bara ett ställe, och det är ju ballen alltså. Balkongen, för er som inte förstår liksom. Att det här ute man ska knäcka den, det är liksom 1+1. Pepsi plus ballen lika med perfect liksom. Så ska vi ut på ballen, knäcka den. Ja, ja, så har vi solstol också grejen. Fint, fint. Soffa, W som fan. Så ställer man sig här. Det är ganska nice. Solen kommer fram nu lite. Jag visste inte om det skulle bli W-värde idag. Men det är definitivt mer än godkänt. Så nu med det sagt, går ni och hämtar era Pepsi Max och knäcker vi den tillsammans här. Så på 3 så knäcker vi den. 3, 2, 1. Alltså, fy fan vad nice. Jag hade den i frysen lite igår, så det var lite smått så här isbit i den. Jag skulle säga att det är nästan en ännu bättre kombination att få liksom helheten. Liksom att man känner liksom någon typ av motstånd. Ja, i alla fall. Så det här är videon. Jag hoppas ni diggar den. Få en big single double. Makes no fucking sense, men ni fattar ändå. Vi säger så, skål på er. Knäck en Pepsi nu på er balle. Så säger vi så, ha det.